Ja, boys. Tjena. Tjena. Hans meny är nice än gött, eller? Sorry? Hans meny är nice än gött. Ja, mycket. Det kommer, sorry. En till stab. En till stab. Vilken till stab? Har du stabben? Nice. Inte, jag ska bara gå och snyta mig innan vi våtar. Eller han kanske våtar. Jag kan vänta. Han våtar. Våran pik, är du med då? Ja. 4B på picken eller? Kan chansa på det. Den här barn lekt. Ja. Ja. Helt nykläckt alltså. Helt okay. Alltså. Vill du ha någon burkan eller? Nej, det är bra. Mittan. Bra, bra, bra. Backa, backa, backa. Nej, en typ, fan, skulle backa upp till. Upp, en går upp, en går lång, Alex. En är uppe lång. Men vad tur han har. Kom igen. Ja, en varför hoppar han i matten? Mitten. Öppen ska det 50. Nice. Shit vad de är greedy. Syn. Fingrarna är inte igång. Jag kan flasha mid åt dig. Pusha mid, flasha mid. Work it, work it. Fan, vad nice med kniv. Jag länkade vår Discord i... Ja. Ja. Hela, två sek. Vänta till den här. Bomb ligger, bomb ligger. Ligger en DK. Jag håller öga. Fan, tog Akon här. Jag vill bortskjuta sig. Får du inte kasta över den? Jag går upp A. Nej, vi behåller den tycker jag. Jag går upp A. Hade vi bomb eller? Nej. Var det någon som har armor eller? Bara jag ens att vi hade bomb. Nej, jag såg bomb. Kom. Vi kör just nu i alla fall. Får se. För nere. Nerför, nerför, nerför. Nerför vattnet också. Vatten. Vattnet dog. Där är vatten. Två den. Ingen vatten, sagt. Borde vara monster. Det är planter. Monster. Nej. 49, 49. Tråkigt. Du snackar så jävla mycket in game båda två, jag vet. Just du går på plant på, jag hade AK. Tjena boys. Tja. Tjena. Så svarar jag en grej. Ja, då kör vi. Ja. Vi spelar lång. Jag kan måla vatten B och ta B vatten. Ja, jag har ett. Jag har ett monster. Har ni boostar eller? Jag vill bara trycka på. Jag har inte boostar på typ. Så är det också. Flash mitt. En bra. Jag har vatten. Yes. Yes. Det var UG större som sagt. Två med. Jag har backat av bara. Bra. Ingen bra monster. Jag pushar på. Ja, jag backar, jag lämnar örat. Ja, gör det. Toan. Den är med fortfarande. En toalett tror jag. Ja. Den är close mid. Bra bra. En till minus 50. Uppsite, bror. Uppsite. Flashar. Nice. Plant. Bakom lava. Plant mot två, va? Där går banan. Ser ingen banan. Det är close på mig. Han står close på banan. Död. Wow. Andra. Långa. Långa, eller? Mot långa. Bra. Nice.
Bra boys. Dyr oh, runda alltså. Jag betyder. Dyrare för dem. Är någon dropp? Lägger någon som har... Ja, det är pengar. Bojan. Ja. Vi kör två långtåa. Två långtåa? Ja. Okej. Okay. Ja, kör samma korta än... Ja. Eller ingen smoke? Jag har ingen mollo. Ah, okay. Jag har ingen smoke. Jag flashar ut oss på. Jag håller vinkel här bara. Lägg nu. De kommer vilja ta... Nej, nej, nej. Gå där, gå där. En till, en till. Ja. Jag backar då. Jävla tur han har oss. Bra. En levan till. Jag mollar site direkt eller? Vad är det? Nej, det är ingen uppe. Så. Jag tror en långa. Fan, de kommer vilja fejka på det. De kommer vilja gå av. Bra, bra. Ja, nu vet du fan. Jag backar. Nej, en till långa. Nej, med du svån på. Skugga vänster. 70. Hur mycket vitt på honom bara? 70 på en. Så jävla typ korta, han är helt vit, springer och bara dampskjuter så digel när han springer och får mig. Ja, det är tråkigt. Stöka någonstans eller? Stöka ner. Du kör lång. Gå mid typ, alltså vi kör, går ner 3 ljuger typ och stå 2 toa någonting. Ja. Let's go, let's go! En ljuger. En droppar. Ser ingen. Jag ska börja gömma mig här. Jag pushar med. Jag pikar på din kontakt med dig. Ja. Inne B, eller spot B i alla fall. Alla det är nu UG. Ja, måste du gömma sig. Bra. En boost. En bit. Bra. Jag kan gå först. Ja. En monster. Men lol. Monster. Snyggt, enda på sight. Bra skada. Jävla stött. Nice flash. Ög dies. Korta va? Korta en stopp svart. Nu har vi det, nu har vi det. Nice. Ja, vad har vi också? Det är bra. Jag lägger den. Ska jag köra den eller? Ta den nu. Nu stänger vi ner den här skiten. Mm. Vi kommer hålla lång, länge. Du. Ja. Jobba vinklar nu. Ska lyckas dra boost den här gången? Ja, gör det här. Jag kan boosta. Fuck av dig under. En tomt sajt. Jag med UG, 2 UG. En nice. Till UG, en till var UG. Ska vi dra en till boost här då? Oj. Ja. Åh, han var där. Han är precis. Bånkort. Fan. Lägger flash i. Jag har backat. Nej, det är bara ett smål. Har ni bomben helt? Eller? Han bara blir korta med bomben. Nej, vi har inte bomben. Har du sight eller? Nej, du ber. Bara wallbangar lite. Den måste. Kan du hålla långa? Ja, bra.
Bomb monster. En till tappa vatten. Korta, men jag måste ta en. Jag chillar bara. Sista B korta. Jag kör. Backa vatten. Monster nu. Jag tänker. Jag vill ha AK eller? Jag kan ta. Jag lägger. Jag har. Nej, lämna så. Vill du byta silencer? Rätt. Och. Elda korta nu, så var vi korta. Ja, jag är där. Jag ser ingen monster. Jag smokar. Flashar över. Det är low. Bra på. Monster clear. En till lång, en till lång. Jag rottar upp. Ja, det är det. Så bommar jag. Mycket. Långa, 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 långa. Vi har dem, vi har dem, vi har dem. Jag går bank. Kan av nu. Av AWP och M4 har de. Kan gå ner i UG. Smokar bra, vad sagt. En till ute långa. Två ute. Nice, ah, rätt. Nice. Sight, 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 nice. Ja, fan vad bra löst alltså. Vad skit. Såg fan ingenting, eller spray, en och smoke nästan. Jag vill ha ojp. Jag vill inte ha alltså. Men, Fille, vi kan dubbla långa då. Ja. Känner om du vill ta av en, eller? Ja, men kör av den där. Nej, ta rätten. Men vi kör dubbel. Jag målar vägen korta. Här. Jag håller ner mot med. Jag håller ryggen. En var klas vatten. Jag håller runden och springer under det. Så är det monster. Backa, jag backar. En var ryggen. Uppe korta vid... Jag backar, Fille. Sundbergs. Ja. Jag kan smoka mid om du vill till dig. Död monster. Så du går med han. Ja, sorry. Akta lång. Akta lång nu. Monster, bra. Vänta. Död. Bra. Vad då? Jag tar din av det sen. Bra. Okej. Bra, boys. Hej. Det var så jävla sjukt. Jag bara siktade rakt på honom och bara, vad han dog? Jag så bara, som en nanoskull. Stå bara. Ja. Så jävla bra KS, du fick bara sist. Ja. Finish av honom. Jag fick ändå så 86, det är bara ett skott i foten liksom. Flash, monster. Mycket flash spel alltså. En lång. Akta, Fille. En lång. Ingen monster härifrån. En död monster. En till lång. En till. Två till bara. Jag rottar upp. Nice. Bra grabbar. Bomb. Ja, den sitter längst bort vid stenen. Bomb lång. En till. AK. Eller... Vad sista alltså? Eller långa? Ja, nu vet jag inte. Nej, men han var där. Jag har dialekt stängde på. Jag vet inte. Långa. Ja, sa jag. Ja. Jag håller B från trappor. Jag vet inte. De måste ha droppat flash eller någonting, för de flashar det säkert typ... Kommer vi från Örebro? Ja, jag såg bara en alltså. Örebro? Ja, de måste ha droppat flash. Ja. Ska jag picka mid på det eller? Om du känner för det. Ja, kör. Om någon annan går med B. Jag kan gå B. Vill ha... Jag kan ta B-korta. Du har bara läckt den. Det är en lärugga eller? En monster. Vit, jag vet, jag vet, jag vet. Jag springer. Nej, jag såg inte. Jag var helt vit. De kommer gå för den. Jag håller kort om du kan gömma dig för jävlar. Nej, jag är i vatten. Jag är krit. Jag menar. Bomb ligger bra. Bra. Nice, en till. Felare av det. Död. Nice, bomb död. Jag flashar högt. Bra flash. Monster. Två där. Båda monster. En till monster.
kan vara vänster. Bra, Björn. Ja, vi ligger bra. Bra jävla skit, boys. Bra löst. Fan vad fint. Jag kan droppa den, du miss. Jag tar en dropp. Jag kan lägga en. Eller du lägger du då, så köper jag av den. Ja. Fin jävla... Ska jag droppa? Nej, jag har droppat. Lägger. Lägger. Fin jävla 3v5. Jag går nu B igen. Ja. Första... Nej, okej, jag har kärlek. Jag håller UG. Laying down smoke. Smoke. Har du en flash eller? Ja. Kan du flasha ut mig? Kom långt, close. Flasher. Tackar, tackar, guys. Fitta. På mig. Är det, ja. Ja. Bra, Björn. Två till. Försök jag väl. Ja, okej. Okay. Jag rotar också. Två, tre stycken, tre stycken. Lång. Har vi satt bomben eller? Är det någon jävla... Sneaky. Ja, jag kutar upp också. En höll mig, kom. Går de in eller? Jag vet inte, jag såg dem. Monster nu, så jävla timing. Ja, de går in B. Jag träffar dig med moll, eller med... Ja. Sorry. Om du aldrig har blivit jagad förut. Jag kan droppa. Kan jag testa hålla lång med AV? Ja, gör det. Eller A-lång eller B-lång? A-lång. A-lång. Vill du droppa, Björn? En dropp. Ja. B-lång. Ja, men monster. Det ska ju inte vara sån. Såg jag vad han menar. Flash, måste. Flash lång. Ingen där. Bra, bara hem. Han parter. Vet du igen? Kan lägga lång. Ska jag stå och bait där, kan du stå vänster? Ja. Akta korta B. Back. Monster AV. Bra. Ja. Jag kollar korta. En kort, en kort, en kort. Laddar dem. En... Kommer T-spawn. En pushar monster. Vit, en flasher. Oj, korta bakom Samax. Monster close också, spelare. Monster och korta. Bomb B. Kort. Bra, grabbar. Go. Is. Bra upp. Let's go, let's go. Typ. Han dropp. Jag kan ta långa. Jag kan droppa också. Han. Oh, yeah. Bojan trodde inte att han hade råd. Böt jag M4 nyss ju. Man bara, byt tillbaka. Drop you. Jag smokar B-korta. Hur? Lasha B-korta, där. Smokade de elden? Nej. Nej, jag smokade monster elden. En flash, nöjd. Kan jag se något? Rotor. Timingen är ute lång. Ser ingen monster. Bra, bra. Kan den vara lång eller? Är det att du är live? En långa och en... två kan komma långa. Torkrotter. Långa. Det är bank. Jag ser ingen, Klaus. Vi tar B nu. Flash B. Jag har B. Jag smyger på A.
Inne. Under vatten. Den är korta, eller B monster. Fan, nu måste vi hålla tajtare alltså. Ja. Man får mycket entry spawn nu alltså. Så måste vi rotta alltså. Det är inte värt att få en pick om du dör direkt efter liksom. Vi kör... Vi i så fall. Ska vi stacka igen eller? De älskar ja, att gå B. Gå ner 3 igen och så... Ja. Sätt med B. Vi kör defensivt på nästa bak. Ja. En vatten. Smoke B, smoke höga. Ska vi skoda där? Ja, 3, 2, 1. En korta och en vatten. Du, vi kan inte få en enda här. Akta B kort. Vatten där. En trappa. Minus 60. Bra. Nice. Akta en CT. Monster. En B-site, en CT. Du hörde han skopa. Nej, vad gör han? Vad är det för jävla hjärndöd? Vad gör han? Kryper in i det. Ja, vi kör långt på. Jag kan spela för Karl. Jag vet inte. Eller kör vi bara tre av dem rushar det. Jag har ingen smoke eller något nu också. Kanske de kan göra det bra nu. Oj, hur fan är det där på dig? Målar, eller jag smokar monster. Han förbi. Bra. Ser inget. Vatten. En långt bak också. Också. Driven. Nej. Då var de fucking nöjd. Jag rottar B. De var tre där i alla fall. Ja. Två till monster. Fan. En är uppe, pika höger tror jag. En UG. Killa på mig eller jag kommer komma bakom. Planta. Sojt. Pika då. Sista rundan. What? Jävla seger med lagen. Ja, bjöd vi in dem. Nej, vi men då måste vi ner dem. Har vi någon taktik eller på picken? Jag tycker vi kör... Jag hör. Mm. Vi kör den som Navi körde igår. Vad är det då? Vi smyger från mid. Hela vägen upp till A. Även fast vi får någon. Så smyger vi. Okay. Och mindfuckar dem som fan. Bara liksom banan. Två eller? Ska vi gå långt? Ja, ner? Ja. En party dinka. Så att smyg liksom härifrån. Okej. Okay. Med två. Och vi behöver inte fortsätta smyg bara. Titan hoppar. En sight. Tre site. Bra jobbat. Jag kollar bakom. En bil. Jag har bank. De kan gå runt långa om de går bank. Värsta. Bank. Bra. Nice. Let's go. Vad skit. Ingen jättetaktik. Funkar ju. Ja, jag ser ja, här, men vi var lite för snabba. Kom inte att ge bort mina lådor. Man ska typ stå i middag ett tag. Och typ vänta på att någon går bort sig och sen börja sig. Mm, info från det. Ja. Ja. Oh. Bra skit. Jag kuttar upp med Mac 10 bara. Hur har han dubbelt så mycket pengar som mig? Jag har två mer kills. Fantat. Vi kan ju köra samma igen.
Jag klampar. Bara smyga. Du är själv alltså, Murre. Ah, ja. Checka läget bara. Akta stack, oh, alltså jag är en... Ah, bakom. Han pushar sig långt. En där B. En till UG, en till upp UG. Bra. En rotar från B, en rotar från B. Sista från B, rotar. Mm. Jag smokar av trappa. Jag håller bank. Håller bakom. Men du kan flasha ner dig. Jag tror jag hörde det sista. Ja, alltså fuck. Bort loss punk. Han bra. Nice. Bra skit. Droppa dig i muran. Kan också lägga han, här var. Men när man kör så där sakta, de kommer ju mindfucka som fan. Mm. Om man gör rätt. Då kommer de rotta upp till A när vi får första killen, sen så kommer inget. Och så rottar de tillbaka liksom. Akta vapen. Smoke mid. Smoke B. En partaj! Jaha, jävlar vad en som jag är mid. En högersida monster. Kan ju vara mid alltså. Här ska jag blöja flasha. Den var på party och skit. Bra Björn. En dead con. Nice. Han som dödade mig dog. Vi smyger härifrån. Det är två döda A alltså, eller? Ja. De lär ju rota en, från en på A. Smyg hela vägen. Bojan grimsar B nu. Ja, det är... Ska jag gå med bomb lång eller? Bra rätt. Nice. Död A. Bra, död B. Fyra B. Manglar alla dem bara. Nu är det jävligt oklart sista. Bra. Fan vad fint. Jag kan lägga dig på någon. Jag la dig igen. Ty. Kan också lägga. Eller frågan är om djur ska lägga mig istället. Jag kan lägga, jag har utpengar lite. Frågan är om de kommer vilja köra två korta och de kommer bara lägga en monster. Ja, alltså han... De ruttade jävligt fort alltså. Så vi fortsätter bara som gjorde? Ja, jag tycker det nästan. Men jag följer med dig i midden. Mm, jag går runt. Digel mid. Mid. Flasha party. Mons pistoler B. Bra, bara. En ugen, ugen. Hur gör han det där? What the fuck? En B-site. Bra. Där duger. Bra. En B, monster. En B, han har monster, M4 på B. Han är ju låg, måste han vara. Nej, 34 bara. En sight. Ja. Såg han dig? Bara gå in och trade. Ja. Bara kommer. Fan, vad en långa. Jag tror de skulle komma bank. Vill du softa på Murre där? Oh. Är stan B-rush eller? Monster. Visst. Alla eller någon genom korta. Jag är längst bak, jag går korta. Jag kommer flasha. Jag håller kanot, jag. Ja. Jag flashar höger. Går inte att hålla kall, han försär. Men de svingar er korta. Sight och korta. Sight och kort låga med det. Bakom sight, bakom sight. Korta. Minus 60. Jag skulle dragit den här rundan förra rundan. Jag ska. Hitta.
Det är en ekon. Ta med oss för. Nästan någon B-rull igen. Alltså vi hade haft den, vi hade haft någon korta. Ja. Nu kör B-rull igen. Ja. Jag tar B-korta. Flash över. En Barons. Och en korta. Akta, shotgun korta. Wow. Satan. Ja, då kör vi. Kör långsamt igen då. Mm. Ja. Så att de blir lite skitnödiga. Ja. Vi är samma och fejda varandra. Går du igen mackan eller? Vanlig. Ah, jag kommer inte försöka ta kom. Det är Uge shotgun, så ni vet. Akta med, akta med. Ja, kan vara. Uge clear. Uge clear. En B-korta. Pushat. Bra, Uge. Fortsätt köra lite slow nu. Vi behöver inte gå på det där. Jag håller long push. Ja. Jag försöker lägga en... Lägg en smoke B. Alla failar nog. Kör på tillsammans, alla fem. Man borde ju vilja in från någonstans. Mm, tycker också det. Jag kan gå först upp på A, för jag har 5 HP. Yeah. Får ni trada mig. En site. Jag kliver på den där. Bra. Nice. En på B fortfarande. Jag smakar bank. En på B fortfarande. Han kan gå ut bank. Har vi kommit från långa eller? Ja. Vänta för toa. Uppsite, minus 60. Viktig box trash. Jalle trash. Behöver inte picka han. Bra. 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 Bra boys. Au, tar en dropp. Droppar. Au, gmupp. Det ligger en AK. Det ligger en AK här. Ja. Jag kan droppa en till dock om du behövs. Nej. Nej, lugnt. Bra. Ja, in i bilen, du är sexy, du är fett, nu är Va? Låg det inte än? Jo, jag tog. Nej, men jag, den droppade jag. Va? Fan grabbar, ni sa att det inte behövdes. Jag trodde det låg en på golvet. Ja men jag tror att du har den egen när du ser att du droppar den till. Nej jag droppar inte till, jag ville byta skin med dig bara. Aha. Ja då råkar nog jag ta den. Bra. Nice, mycket bra. Flasha med. Akta B-monster. Kan du lägga en flash mot B-monster, Bonlek? Jag har ingen nade. Jag kan flasha en ban. Ja. Kör. Flasha monster. Ja, alltså mot monster. Lång toa död. Nice, AV död. Behöver du nu. Backa B-kort. Kör nu ja. Gå. Döda. Nice, Murre. Hilla lite, jag är bakom B-side. En mot långa, mot långa. Sight. En är kvar på B alltså. Jag kommer med grön. Och jag kanske har en B. Ja, killa. De har släppt det. De har släppt det. B då. Kan vara korta alltså. B korta. Jag är B. En höga. Ja, båda. Båda B eller? En höga. En. Bra. Bra. Fan vad bra boys. Vad sjukt. Murre, fan vad du skickade deras AV på långa. Ja, han bara missade. Och så duttade honom i magen. Nej! Jo, kör den där. Scout. Kör tippot om ekon i förmodligen. Ja. Akta, pusha så skit. Borde ha två stycken överallt. Jag går med Murre med. Då behåller den. Murre, om du håller mitt håller jag långa. Ja. Bra. Bra, det är okej. Kan jag få din flash? Oj. En B-korta? Kan vara med och träda. Ja. Släpper långa med det. Ja, jag ser inte så korta eller midjorna de som regnar.
Flasha in i toa. Jaha. Här lite kan. En till på A. En på A. AV. AV på A. Bra. En toa också. Jag går av mitt andra. Han är här. Han är här. Mm. Han kan pusha från kort. Backa. Det är fortfarande två på A så fall. En var AV på A site. En var... Han står här och jigglar. Bra, nice, tack. Kör B. Du bara fäckar. Han hoppar på site. Mm. Botten. Jag droppar bomben. Jag kommer bara köra Rambo här med havet. Mm. Rambo. Akta vatten. Vattenklä. Ja då. Jag har några. Ingen monster. Man kan inte planta i hörnet. Kom här. Djur, kom till mig. Bara en konstig boost upp det här. Boost upp det här. Om de kör så tror jag verkligen de går runt. Ja. På mug eller till spot. En steps på någon. Hämta vapen. Jag tog vapen mid. De är långa. AVP lång. Går in toalett nu. Nu borde de... Nej, det är just det, de sparade. Så de kommer AV. Mm. AV peak mid, tror jag. Säkert. Bara nöjda. Arvid peak ut. Jag kommer nöjda. Jag kör en snabb B-kort. Flash mid. Jag håller lång push med det. Ja. Jag är klar. Bra. En höga, en barrels på B. Jag lägger en fake smoke på B här. Mm. Och jag ska molla barrel. En läggad på A-site. Av en läggad. Vi släpper den här. Jag hörde inte. Akta toa. Ja, toa. Död B, snyggt. Va? Jag fick assist här uppe. Vi flashar. Monster. Såg du? Ja, jag såg. En B kort, B toa. Eller toa. En B site. Bra. Nice. B site, pelare på en. Ja, kommer. Död. Bra, grabbar. Den är läggad fortfarande. Ja, det. Barrels. Dillo. Bra, ja, sista nice. Läggad. 17-18. Höga. Bra, grabbar. Ja, ah, nice. Bra. Såg du den där Murelle? Vilken? B-monster. Ja, hoppet. Ja, det ser jävla nice. Så jävla irriterande. Hoppar och så bara... Hoppa in i bilen, du är sexy, du är för snygg för att vara skön. Tack. Hoppa in i bilen då. Det var ingen bil. Oj, jag tog fejla min. Ja, vem är det? Fan vad fint. Den UG, där. Åh oh, ja! Jag trampar. Toa. Flasha bakom ner. Oj. Sitter den där och gömmer sig. En B-site. Klart. Bra, tog. Det var han. Ingen lång. En var B. En B, snyggt. B vatten död. Fyra B. En till B. En till B. Okej, ta in bara. Högast. Bra, grabbar. Så, ja. Binat ner med det. Ty. Jävligt nice. Han får tillbaka med. Ja, det var förra. Det var inte tre den sen, men fuck it. Jag trodde du var förra rundan. Nej, jag dödade honom. Med den. Nice.
Oj, jag har bomben. Nej, en försök. En var där. Var så? Nej, han var, ja, han var, var, han var där i ryggen. Han... Jag flashade. Gick upp igen, tror jag. Jävla bajs. Han tar mig och snart. Nice, nice, nice. En B. En B måste gick upp barrels igen. Han har infar eller? Nej. Kan jag ta de har info på bomben. Han brukar, all- han brukar alltid hoppa sajt, alltså kolla info. Jag tror om du postar av en på banan så kommer han hoppa över midlådorna liksom. Sajtlådorna. Ska inte ta honom. Sa ju det. Fan vad ägde. Ja, så sajt. Car. Ja, oh, nice try. Han blev fan lagd. Ja. Kommer han inte hoppa igen? Ska du av er? Jag tycker vi skiter av er. Han smokar B-monster jättekonstigt och så pikar han sjukt mycket. Nej, där är det. Ja, men han pikar liksom efter mig typ. Men... Ja. Nej, där är han pikar. Hoppa in i bilen, du sexy. Jag hänger med benen nu. Ska vi ta den kon bara? Jag går snabb korta. Ja. Jag klarar sig eller? Ja, bort det. Kan bort. Klarar sig? Ja. Akta klaus, akta klaus. Fan vad ett monster. Nice. En ikon på den där jävla... En var monster, jag smyger på monster. Eller vi... På... Försöker du, Connor? Han borde vara barrels eller någonting alltså. Han var här klaus nyss alltså. Ja, han är död. Jaha, jävlar. Säker. En, jag är inne i B. Kom B, kom B. Ja, B, B är öppet. En höga. Hämtar du bomb? Ja. En är låga. Nej, jag failar min. En höga, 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 ute. Fan. Två låga, en höga. Där kör högt. En close låga. Död låga. Död höga. Död låga. Död höga. Bra, Björn. En till höga. Låga och höga. Låg. En vatten. Nej, jag är en låga. Låga och höga. Höga död. Hög. Flasha korta, eller låga. 50. På bron. Bra. Nice. Fan vad fint. Jävla kung alltså. Shit, ni är tunga alltså. Yeah, yeah.